Hej på er allesammans och välkomna till Tranås at the Fringe igen. Jag heter Mats Granberg och jag har den stora glädjen att samtala med Agneta Blomqvist. Agneta har skrivit egna böcker, men idag och kväll ska vi presentera hennes gemensamma författarskap med Lars Gustafsson som gick bort 2016. Men innan jag börjar samtalet så måste jag bara berätta en historia. Agneta har många historier, men jag har bara en. Förra sommaren så var jag i Stockholm och hade vägarna förbi Rönnells antikvariat. Och det är sens moralen i den här historien är att man aldrig ska ha vägarna förbi ett antikvariat, och särskilt inte Rönnells antikvariat, utan man ska gå in i den. Min fru föreslog att jag skulle gå in, och jag var inte sen att smita in och snabbt då för att hitta en bok. Och då låg den här boken på disken. Den heter Våra landskap. Är skriven av Lars Gustafsson och Agneta tillsammans eller så. Och jag hade aldrig sett boken förut. Jag trodde jag hade koll. Men det hade jag inte. Den låg där på disken och jag tog tag i den och tittade snabbt. Och så köpte jag den. Och den var så bra, förstår ni. Så jag var tvungen att kontakta Agneta och säga det. Och sen började vi prata mycket och det ledde till att det här är det andra samtalet vi har tillsammans. Så kan det gå när man köper en bok. Och det här är inte den första boken som Agneta och Lars skrev tillsammans. Agneta har skrivit egna böcker som jag sa, men det finns faktiskt 4 stycken om man letar noga. Det började 2006 med Herr Gustafssons familjebok. Och den följdes upp 2 år senare av Fru Blomqvists matbok. Sen 2017 så kom den här fina dubbelvolymen som också heter Dubbelliv. Och så då den här Våra landskap. Så jag tänkte prata om dem lite och berätta. Min första fråga till Agneta är: hur kom du och Lars Gustafsson på att skriva böcker tillsammans? Jo, vi gifte oss ju först. Ja. Och det gjorde vi 2005. Och vi kunde ju inte få något barn då, för vi var något till åren båda två. Och då kom Lars på den geniala idén, ja men vi skriver en bok. Och jag tyckte det var väldigt roligt att skriva. Och hade skrivit lite tidigare och sådär. Och det var väldigt roligt. Vi började lite så att spåna, vi ska skriva en bok om allt möjligt, tänkte vi. Och den ska heta En alldeles omöjlig bok, började vi med. Men så småningom så blev det den här familjeboken. Och då gjorde vi så att vi inte skrev signaturer under våra texter. Vi har alltså inte skrivit någonting ihop, utan jag har skrivit mina texter och Lars sina. Men Lars tyckte att det var en rolig gimmick det där, att vi skulle skriva, på ett sätt anonymt kanske man ska säga, men ändå. Och det var lite roligt för att Lars var ju stor i Tyskland. Och en text ur den här familjeboken kom ut i den litterära tidskriften Accente. Och då stod det att Lars Gustafsson hade skrivit den, men det var faktiskt jag. Så det var ju lite stärkande, tände överhörs till tyska då. Sen kom det då lite andra böcker också, och det var väldigt roligt att skriva med Lars. Så småningom så skrev vi våra signaturer under, så man visste exakt vem som var gjort vad. Så var det. Nu intresserar ju inte Lars Gustafsson, men jag tänkte att alla känner till honom, men det ska man inte räkna med. Lars Gustafsson är en av Sveriges stora 1900-talspoeter och romanförfattare. Han var väldigt känd och etablerad och översatt i flera länder med sina böcker. Men du beskrev ganska fint här hur det kändes att liksom skriva med Lars. Det var inte så stort som det. Jo, alltså det är klart att det verkar väldigt konstigt att skriva med en sån etablerad författare. Men vi hade skrivit så väldigt mycket mejl till varandra innan. Vi har faktiskt känt varandra hela livet, men livet har tagit olika vägar. Så att
Lars gillade mitt sätt att skriva så att han vågade sig på det här. Och han var ju, jag var det med ganska snabbt, det var bara roligt faktiskt. Han var väldigt tillåtande och aldrig kritisk. Utan han höjde ofta upp människor på något sätt sådär. Det var väldigt en positiv sida som han hade. Så det finns egentligen två sätt att se på de här böckerna. Man kan se dem som en del av, eller tre sätt ska jag säga. Man kan se dem som en del av Lars Gustafssons sena författarskap. Och man kan se det som ett författarskap i sig. Lars Agnetas författarskap. Och eftersom du också har skrivit böcker tidigare så kan man ju se det som en del av ditt. Måste man se det som en del av ditt författarskap? Ja, jag ska också bara säga lite kort så att det kanske inte är så betydelsefullt. Men den här boken kom ut på tyska först. Det var Hansers förlag i Tyskland som ville ha att utlänningar skulle skriva om sina hemländer. Och då fick Lars och jag faktiskt erbjudandet om att skriva om Sverige, om svenska seder och bruk. Och den hette då, jag hittade på den, den skulle heta Das Lächeln der Midsommernacht. Och den innehöll en massa texter om vad vi har för oss i Sverige, som Lucia och jul och hur vi är, vad vi äter och allt möjligt sånt där, vädret i Sverige. Men sen så hittade Jonas Ellerström, som har en finger med i allting. Han hittade, eller visste att det här manuset fanns på tyska. Då frågade han, ska vi inte ge ut den här på svenska? Det tyckte jag var väldigt kul. Så att, den var ju översatt av Verena Reichel, som var en jättefin översättare. Gjorde ju nästan allt som Lars hade gjort. Men så blev det då den här Våra landskap, som är en annorlunda bok. Den är inte, jag skrev några extra texter. Lars avled ju 2016. Och sen är det lite en fin kärleksdikt i dikten i boken, och så är det lite akvareller av Lars, och så har vi tagit bort lite så att den handlar alltså om, ska jag säga så här, tjusigt yttre och inre landskap. Alltså jag har skrivit om Jönköping till exempel, så förstår ni, platser, och Lars har skrivit också om platser och så, men även om det som vi har tyckt om, som har betytt mycket för oss, finns med här i den här lilla boken. Så. Och jag har sett den tyska utgåvan, och jag kan säga att det här är, i alla fall att döma av omslaget, mycket mer smakfull bok. Ja, det kan man säga. Utan att gå in närmare på den saken. Mm. Och det här är alltså utgiven av entusiasterna Jonas Ellerström och formgivaren Johan Melby och antikvariatsbokhandlaren Peter Bodén på det lilla då entusiastiska nollbudgetförlaget Tragus förlag. Så den här finns bara i 300, den är bara tryckt i 300 exemplar. Men de är ju väldigt roliga, de här böckerna, ska sägas. Det märks att ni hade roligt när ni skrev. Ja, det hade vi verkligen. Och det märks att man har roligt när man läser dem. Och i den här boken då, jag ska bara titta, ta den här som kom innan, Dubbelliv. Där skriver ni om era barndomar. Mm. Så det är verkligen ett dubbelliv i sann mening. För ni hade lite olika uppväxter. Mycket olika, ja. Och vi var ju väldigt olika också. Men vi kom alltid väl överens på något vis ändå. Ja. Mm. Lars var ju uppväxt i Västerås. Och du är från Bromma. Ja, Bromma, ja, just det. Stockholm. Och du hade syskon. Ja, fyra. Ja, just det, är lite roligt. Ja. Ska jag ta det? Ja, varsågod. Jo, sa jag till Lars, nu vill jag skriva om, det var väldigt fria sådär va. Nu vill jag skriva om mina syskon, för mina syskon har betytt väldigt mycket för mig. Och sa Lars, jag har ju inga syskon. Han hade gjort en sån där hemlig vän, en flicka som han hade hittat på, men hans syskon hade han ju inte. Bra, jag skriver om det syskonlösa tillståndet, sa Lars. Och så gjorde han det, och så blev det väldigt bra. Men jag skrev om mina syskon. Och det är ofta i det här författarskapet som ni speglar varandra lite grann. Ja. Mm. Och det gäller också naturligtvis den här boken som heter Våra landskap, så det är verkligen gemensamt. Men du skriver om och introducerar dina landskap för Lars. Mm. Och Lars som är mest känd för skildringar av sitt Västmanland, där han växte upp i Västerås, skriver om sitt. Vilket är ditt
landskapet? Ja, alltså egentligen är det faktiskt lite konstigt, men det är Bohuslän. Min mamma föddes i Göteborg och jag älskar Bohuslän och alltid varit där i dubbelbor egentligen. Så att man kan säga att Lars gav mig sitt Västmanland och jag gav honom mitt Bohuslän. Lars har till och med dykt efter ostron, må ni tro, i Bohuslän. Och stoppade in dem i badbyxorna, för man får inte ta ostron. Så de är ju frilysta, det kanske inte jag skulle ha sagt. Men det är preskriberat. Det är preskriberat, ja. Så att det var Bohuslän och Västmanland. Sen finns det andra landskap också som är med här förstås. Och platser och sådär. Min pappas Libau till exempel, Liepaja i Lettland. Och lite annat. Så att det är varierat. Det är varierat. Men om det är någon som vill ha ostron så kan ni beställa genom Agneta. Inte längre. Ja. Får ni de här japanska ostron i så fall? De har ju ätit upp alla de andra i stort sett. Ja. Nej. Och det som är roligt med de här böckerna är också att det är inte bara lyckliga böcker, utan det är också böcker om, tycker jag, böcker om lycka. Och det är väldigt sällsynt att skriva om lycka. Lars Gustafsson var ju väldigt intresserad av det problemet. Han skrev en novellsamling som heter Lyckliga människor. Och det är väldigt ovanligt också att författare faktiskt skriver om lycka. Sorg, död, kärlek. Där kan man hitta många böcker. Men böcker om lycka är väldigt ovanliga. Så när man hittar den, då ska man hålla fast vid dem. Tycker du det? Ja, jag tycker verkligen det. Den handlar också om saknad, tycker jag. Att man saknar sina skogar som de går och kalhugger och annat. Alltså, ja. Den är lite lätt nostalgisk också. Ja. Jag tänker tillbaka på lite hur det var så där. Men inte bara, det lovar jag, utan den är, om någon skulle vilja ha den, utan det är också nuet och tankar och allt möjligt. Mm. Och förra gången vi samtalade om den här boken, Agneta och jag, sa jag att alltså, Agneta får en text av Jönköping och framstå så fantastiskt som man vill åka dit. Sen när man har varit där så vet man att det inte är så mycket att komma med. Men har ni varit i Jönköping? Ja, det verkar så. En plats som betyder mycket för Lars och kommer att betyda mycket för dig var västmanländska Norberg. Och jag tänkte, för att ni ska få höra hur det låter i den här boken, be Agneta läsa ett stycke som Norberg. Just det. Sett genom Lars och, eller i det här fallet, Agnetas ögon som nykomling i Norberg. Ja, det ska jag göra. Jag ska försöka hoppa över lite också så att ni inte blir uttråkade. Men jag hade alltså tänkt läsa om Jönköping, men det var dummas emot på något vis. Jag tänkte, ni kanske är fiender, Tranås och Jönköping. Ni kanske ligger i fejd med varandra. Men jag vill skriva om Tranås, om jag fortsätter med det här någon gång. Ja. Jag skriver om Tranås. Men nu gäller det lilla Norberg, som ju är väldigt idylliskt, åtminstone på ytan, litet samhälle där vi bodde i 8 år. Jag hade ett hus där. Men då ska jag försöka läsa här lite då. Norberg. I norra delen av Västmanland, på gränsen mot Dalarna, ligger den lilla vänliga, välbevarade staden Norberg och ruvar över fornstora dagar, då järnhanteringen gjorde staden till en viktig knutpunkt. Egentligen bör man kanske säga tätort. Det är den mer byråkratiska benämningen. Men jag framhärdar med att använda ordet stad. Norberg är dessutom en av Sveriges allra äldsta. På vissa handelskartor från renässansen är Norberg utmärkt, men inte Stockholm. Norbergarna är blygsamma och kallar själva Norberg för byn. Där vi bor alldeles nära Norbergsån ligger stadens historiska centrum, bebyggt med gamla vackra träkåkar, de flesta faluröda. Den gamla, förut så livliga marknadsplatsen är visserligen parkeringsplats numera, och där parkerar de som arbetar i eller som har ärenden till kommunalhuset. Ett bygge från 1958 som skulle ha passat väl in i någon DDR-stad med sin gråa betongfasad, men som nu anses så typisk för den tidens sätt att bygga att det K-märkts. Alldeles riktigt, huset är av mycket god kvalitet och många fina och välbevarade detaljer från tiden finns det. Inte minst de mosaiker som pryder husets fasad med motiv från Norbergs historia samt en del fina möbler.
Sedan jag hört ett föredrag om dess historia med guidning i huset i samband med dess 60-årsjubileum 2018 ser jag det med helt andra ögon än mina tidigare kritiska. Alldeles i närheten av denna modernistiska skapelse finns flera ståtliga gamla bergsmansgårdar med uthus, loftbodar och nere vid ån tvättstugor, så som man byggde i äldre tider. Och i boden närmast vårt hus finns en trappa som leder ner till en välvd källare. 1400-tal påstås det. Detta alldeles i närheten av kyrkan. Kanske finns det någon förbindelse där nere i jorden till kyrkan, vars valv redan fanns på 1400-talet. Fantasiägande och omöjligt är det inte. Man kan överhuvudtaget undra över vilken mark man går på. Norberg kan liknas vid ett upp- och nervänt Manhattan med tanke på alla gruvgångar och bergsrum som finns underjordiskt i trakten. Man får inte bygga på vissa ställen eftersom marken är underminerad. Då bergshanteringen var igång redan under tidig medeltid. Enligt Nationalencyklopedin finns 40 hyttruiner, ett tiotal hammarruiner och hundratals gruvhål här. Nu hoppar jag över en liten snutt och kommer in på det berömda konditoriet Elsa Anderssons konditori. Där kanske någon av er har varit och ätit prinsessbakelser. Elsa Anderssons konditori där människor smiter in och vällustigt stoppar i sig läckra prinsessbakelser med grön eller skär marsipan. Mm. Eller i fastetider ljuvliga semlor. Då och då väljer en busslast pensionärer in på konditoriet för att ge sig hän åt den kanske enda återstående lasten. Kaffe med bakelse eller kanelsnurra. Detta berömda konditori utsattes för en mordbrand i augusti 2015. Och det var länge tveksamt om det skulle kunna byggas upp igen. Men så skedde och samtliga Norbergsbor drog en djup kollektiv suck av lättnad. Nya Elsas byggdes upp med rekordfart av ett lokalt bolag, alla goda krafter och så vidare. Och trots att det gick så fort blev nybygget mycket välgjort. Pengar samlades in och möbler från tiden också. Märkligt nog är själva atmosfären i huset nästan densamma som i gamla Elsas. Och Norbergsborna är vana vid att gå ihop och gemensamt ta itu med saker och ting. Detta visade sig inte minst i den stora gruvstrejken 1891-92. En av den svenska arbetarrörelsens största konflikter då gruvarbetarna i Norberg gick samman och kämpade mot sina usla villkor. Ett välutrustat antikvariat och så vidare. Jag räknar upp vad som finns här i byn ganska nära. Allting ligger på några hundra meters avstånd ungefär som här kan jag tänka mig. Och så har jag skrivit också att det är så trevligt att gå omkring i Norberg därför att folk hälsar på en. Det hände till och med nu när jag var där nyss. En okänd person, hej! Och barn brukar hälsa. Jag har skrivit om lite här. Och det är väldigt trevligt faktiskt. I Stockholm förekommer ju inte det, så att säga. Den som tycker om att åka längdskidor kan tryggt ta sig till Norberg för att där kunna utöva sin sport. Där finns många skidspår av varierande svårighetsgrad och längd. Denna sena marsförmiddag i Sverige såg alldeles pånyttfödd ut. Under natten hade kommit lite snö som låg som vitt florsocker över den redan en smula ankomna snön. Men nu var det molnfritt och soligt. En perfekt dag för skidåkning. Vi valde ett spår som går förbi fyra sjöar och genom skog. Men med tanke på vår ålder vände vi just där spåret började gå brant uppåt. Där åt vi vällustigt våra medhavda apelsiner och vände om. Aldrig smakar en apelsin bättre och inget smakar bättre än en apelsin där man står med ansiktet vänt upp mot solen i den stora tystnaden. Är inte detta ett tydligt exempel på mindfulness, en av de senare trenderna som man behöver och när man behöver koppla av? Nöjda med oss själva tar vi det lite lugnare på hemvägen. De enda ljud som hörs är knirkandet från stavarna, en kråkas lite försmädliga kraxande och ett eller annat kvitter från någon vårfågel. Och doften av vedeldning känns tydligt i den friska luften. Vi har tur. Eftersom det kommit nysnö under natten så syns spår av lodjur invid skidspåret. Dessa vackra skygga djur syns ibland på Håberget i närheten. Stadens stora stolthet är inte en son utan en dotter. Frida Hansdotter som ju är en mycket framgångsrik utförsåkare. Hon har fått en nybyggd sporthall uppkallad efter sig och är naturligtvis en fin förebild
inte minst för Norbergs döttrar. Men visst, i Norberg finns också många spår efter den medeltida gestalt som vid sidan av den heliga Birgitta fortfarande finns i det gemensamma minnet som en positiv kraft, nämligen frihetshjälten Engelbrekt. Han föddes i trakten som son till en bergsman och hans namn förekommer flitigt i byn. Vem har inte hört talas om det berömda Engelbrektsloppet som går av stapeln i Norberg? Varje vinter, även relativt snöfattiga, då kör man helt enkelt gemensamt ut sparad snö och lägger ut den där loppet ska fram. Ytterligare ett exempel på att man går samman i Norberg och ordnar till saker och ting när det är ofärdstider. Det var den. Tack så mycket, Agneta. Ja, det finns vissa gemensamma drag med Tranås. Här hälsar faktiskt folk också på mig, även om de ser på lång väg att jag inte kommer härifrån. Och det är alltid lika trevligt. Men du berättade att du nyligen har varit i Norberg. Vad ja, gjorde du där? Ja, just det. Det var roligt faktiskt för att Lars älskade Norberg. Han var ju verkligen förtjust i Norberg. Och vi bodde väldigt trevligt också där, så det är inte så konstigt. Men bibblan besökte han ju ofta, biblioteket besökte han ju ofta. Och så småningom så jag frågade fast kommunen om inte de skulle ha något slags Larsrum där. Och det så småningom efter en massa kvarnar sådär, så blev det ett Larsrum i biblioteket. Och det var jag med och invigde då. Och det är väldigt fint med alla böckerna då, i stort sett alla tror jag. Och så hans grejer, portföljen och tenniströjan och ni vet sådana saker som man förknippar med Lars då. Och sen så läste jag då med Ulrika Knutsson på scenen. Så det var väldigt roligt att komma tillbaka och Norberg var sig förvånansvärt likt. Så kommer ni till biblioteket där så kan ni gå till, titta på Larsrummet och så ska ni gå till Elsa Andersson förstås. Prinsesstårta och ett besök på biblioteket i Lars Gustafsson-rummet. Ja. Ja. Det är väl fint, en ny attraktion. Men har du fortsatt skriva? Efter? Ja, det har jag gjort. Det har jag skrivit några böcker efter Lars död. Ja, det har jag gjort. Och nu håller jag på att knapra på någonting. Vi får se om det blir någonting. Hoppas det. Se. Ja. Jag tycker det här som sagt är väldigt fascinerande böcker. Och har man läst Lars Gustafsson så känner man omedelbart igen det. Men det är också lite en annan Lars Gustafsson. Precis som det är en liten annan Agneta Blomqvist. Mm. När man jobbar i team så här tätt. Det händer någonting med både texter och läsaren tror jag. Så. Saknar du att skriva med honom? Ja, det var väldigt roligt faktiskt. Ja. Det var så fritt och vi skulle kunna visa varandra sen då vad man har gjort. Så det är klart att jag saknar det. Mm. Det gör jag. Men vi har gjort mycket tillsammans och det är faktiskt väldigt fint att det blev så. Mm. Så det är fyra fina böcker kvar här. Jag tänkte att vi skulle ta lite, om det finns frågor. Publiken var så fantastiskt tyst förut, men nu vet jag att Bengt Berg sitter i publiken och då blir det inte tyst. Så välkommen Bengt med en fråga. Ja, men det här med landskap har ju vi som är födda tidigare än vad ni som är födda senare. Ni som är födda tidigare. Ett speciellt förhållande till va? Alltså landskap och län. Jag tillhör ju generationen som skrev bilnummer. På den tiden var det meningsfullt att skriva bilnummer. När BD var Norrbotten och så vidare. Va? Men jag har en fråga till Agneta. Och det är huruvida du tror att regionerna kan ersätta den charm som landskapen ägde. Det är lite tråkigt tycker jag. Västra Götaland till exempel. Ja. Förlåt, det ska heta Bohuslän och så vidare. Det är någon slags byråkratisering och förtrissligande idag på något vis. Ja. Som vi är med om. Vad jag menar är att tidigare fanns det liksom en sorts mening med att någonting hette något. Ja, det gör det säkert, ja. Meningslöst när byråkraterna bestämmer.
Ja, de bestämmer för mycket, men ibland är de ju bra att ha också, i och för sig. Ja, det är ju måttliga. Men jag tänkte haka på en fråga till. Oj då. Det går bra. Det går bra. Shoot. Ja, det är tillåtet. Nej, men du kommer ju in på skogen här. Va? Ja. Det här engagemanget för skogen som både giltigt för Västmanland och Bohuslän och hela Sverige. Och jag vet att du har varit väldigt aktivistisk. Ja. Ja, men genom debattartiklar och så. Mm. Och då undrar jag. Hur mycket betyder skogen för ett landskap? Ja, alltså skogarna betyder väl väldigt mycket för ett landskap och för oss människor och för djuren. Och det är ju underbara platser. Faktum är att min meddebattör Peter Lindgren sitter här nu som är gammal jägmästare. Men av den goda sorten som inte tycker man ska göra kalhyggen överallt. Och vi har skrivit en del ihop. Men jag har skrivit också en text här om mina skogar. Jag saknar dem ju väldigt. Alltså, jag är en sån här fanatisk svampplockare också. Och om man då, ungefär 9 av 10 skogar är så är det inte så roligt faktiskt. Jag tror inte på det där skogsbruket. Och jag tror att skogar betyder oerhört mycket för oss människor på alla möjliga vis. Så att det är lite sorgligt, men jag ska inte vara aktivist nu, jag lovar. Jesper har en fråga. Jo, men jag är ju det. Alltså jag somnar och vaknar med skogen. Jag har det på hjärnan lite. Och jag kommer aldrig att ge mig. Utan jag har i alla fall det här med skogen kommit upp på den så kallade agendan. För att tala byråkratspråk. Nu talas det väldigt mycket om vårt skogsbruk. Vi får se. Det har ju i alla fall hänt på de senaste 10-15 åren skulle jag vilja säga. På grund av aktivister och på grund av människors egna erfarenheter. Alltså vi har ju alla ögon att se med. Vi kan ju se vad som händer. Nu Jesper. Ja, nej, jag tänkte fråga. Du sa ju att ni liksom, ni skrev ju, men du skrev din text och Lars skrev sin text. Men jag tänkte fråga, var det liksom, var det som helt separat eller hur mycket liksom gav vi feedback till varandra och så här i själva liksom, processen? Ja. Jag kan säga att jag kunde säga till exempel att nu vill jag skriva om det. Ja, men det gör jag också. Alltså i den här dubbelliv så är det ganska tydligt att beskriva vår barndom. Och då blir det ju som ett växelspel sådär. Men även den här boken, lite är det nog så att texterna talar till varandra på något sätt. Och vi bestämde vad vi skulle göra. Sen kanske man kom med något särskilt. Och jag frågade Jonas också om jag fick ha med några. Och det fick jag i den här från annat håll då. Ja, den här sista, faktum är att den sista texten här, när vi gjorde en jätterolig färd upp till, med Inlandsbanan, åkte upp till Gällivare på några dygn, då låg man över på vägen, alltså i hotell sådär. Det var fantastiskt spännande att åka, men åh vad vackert det var, och så märkligt det var. Och då skrev vi jag från början om det, och så ville Lars också skriva, så att där pusslar vi faktiskt ihop lite våra texter i den sista. Det är väl enda texten egentligen som vi har gjort tillsammans. Den finns med här. Och den har en mycket vacker titel. Ja, typiskt. Ja. Den heter I Europas stilla vindsvåning. För då var det stilla innan allt det här. Nu kommer med batterier och grejer och håller på med nu. Nej, men det är typiskt. Lars Fram var väldigt bra på att hitta på titlar. Ja. Och I Europas stilla vindsvåning tycker jag är väldigt bra. Så han såg inte bara Norrland utan han såg det som en del av Europa. Europa, liksom, ja, just det. Högst upp. Liksom högst upp, överst. Ja, ja. En vindsvåning. Ja. Där det är alldeles stilla. Mm. Så, om det finns någon mer fråga så kan vi ta den. Jag kan göra lite reklam för något som händer senare under festivalen. Lasse Söderberg är här. Och Angela Garcia. Angela är mycket intresserad, inte av skogar, men av träd. Och av träd blir det skogar. Och ni också skriver var för sig, men ni arbetar mycket tätt tillsammans. Det stämmer.
Så det finns mycket att se fram emot under den här festivalen. Och nu till det allra bästa. Jag sa att den här boken, den är väldigt svår att få tag på. Den trycktes bara i 300 ex. Och några bibliotek har lyckats införskaffa den till glädje för då flera läsare. Men Agneta har några exemplar med sig. Ja, jag har från förlaget några stycken. Om ni vill köpa det så sätter jag mig där. Om ni vill, men ni behöver inte. Nej. Men ni får. Ni behöver inte köpa den här unika boken tryckt i få exemplar som man blir lycklig av att läsa. Nej, nej, ni behöver inte alls. På honom. Ja. Så. Och med detta så vill jag tacka Agneta med en stor applåd från er. Tack så mycket.